Hej, jag heter Bishal Arfankan. Det är mitt fullständiga namn. Jag heter Magnus Engberg. Jag är internationell och är 15 år. Jag heter Yad Mahmoud och är 15 år. Det var sista året på Rinkeby skola. Jag heter Fatma. Jag går i 9D. Jag heter Okar och går i gymnasiet. Jag heter Nader. Jag är 14 år och jag går i Rinkeby skolan. Jag heter Nadia Elberg och jag är 16 år gammal. Jag heter Mona Adloni och jag är också 16 år gammal. Jag vill bli advokat, tror jag. Jag vill helst plugga vidare inom medicin. Det är det jag är intresserad av. Och jag pluggar också på naturforskning till gymnasiet. Jag tänkte ta natur för att jag är så bra på det. Och så tycker jag om det faktiskt. Alltså, det är tre saker jag vill helst bli. Faktiskt en läkare och pilot och en kriminaldetektiv. Jag vill bli arkitekt, så nu läser jag naturforskning i Tensta. Så efter det så ska jag läsa arkitektur. Ja, vi har gjort massa saker tillsammans. Bland annat så har vi varit på rundvandring. Och sen så har jag varit på event. Han har haft en föreläsning framför människor. Och vad heter det? Då så fick vi frukost och sådär. Det var på morgonen. Och sen så har jag suttit på möte med han och hans vd för själva företaget. Vi pratade om hur om hennes jobb, hur hon fick det här jobbet och hur hennes väg var att få det här jobbet. Sen berättade hon om sitt liv, hur hon haft det i sitt liv. Sen fick jag veta själv om mig själv. Jag har läst på olika grejer. Den ena visar när man typ ritar och så. Skissar. Jag har varit i riksdagen och där träffade vi på en socialdemokrat som vi fick ställa frågor till angående skolan och hemmet och så. Sen har vi också fikat och sett hur företaget fungerar, för hon jobbar ju i Lärarförbundet. Så vi fick se hur facket fungerar och sånt där. Det var ganska intressant. Ska du visa mig upp till alla två saker jag var intresserad av? Hon var chef för kundservice. Och hon visade mig runt de åtta våningar i ett hus. Och längst ner är det gym, sen ettan då det är en trea och det är flashing. Hennes rum, det är så här glas, man kan se ut och hon är alltså högt upp. Så det, man ser typ Sverige, alltså det är fint. Skulle du vilja jobba där? Ja, om jag fick sån där rum som henne, varför inte? På mötet så förberedde vi en fest. Och så käkade vi lunch också, sushi och massa grejer. Ja, jag fick lära mig en hel del saker. Det nya, förut trodde jag, när man jobbar, om man har så här stor jobb som henne, för hon var ju företagsägare. Jag trodde bara, det var sitta i jobbet, så pengar rulla in så här lätt. Fast det är inte så. Hon måste jobba varje dag, så nu har jag lärt mig det. Och nu vet jag hur det kommer att vara i framtiden. Det var spännande att vara på föreläsningen och sen att sitta i mötet, för då lärde jag mig mycket hur det går till. Alltså hur det går till på ett arbetsställe. Jag tycker att det är bra att ha en mentor eftersom att det är väldigt många ungdomar som inte vet vad de ska göra i framtiden. Så det är bra att träffa på många som jobbar och få se hur det är i arbetarvärlden och komma ut lite grann och få en bild hur det kan se ut i framtiden. Man får typ se hur det är i olika arbetsplatser, förutom att se en vaktmästare eller en lärare i skolan. Och sen dragit in i slutsatsbordet. Det är fler ungdomar vet inte vad de ska söka till gymnasiet, vad de ska utbilda sig. Så man får en inblick hur ett företag fungerar, hur arbetslivet egentligen är. Det är ju inte liksom som skolan, så det är typ en helt annan värld. Man känner sig hemma där. Och det är det som själva Q-Burns har satsat på. Att man ska känna sig hemma och det funkar. Det är soffor, det är kaffeapparater och de har till och med PlayStation, du vet. Och sen med gitarrer och man kan spela och det är fint. Alltså, om jag skulle få välja så skulle jag vilja jobba på ett sånt där ställe där man känner sig hemma. Och det är fint och fräscht. Jag lärde mig mer, inte så här specifika saker utan på honom, men jag lärde mig hur det går till på arbetsplats. På en arbetsplats, det lärde mig. Jag har blivit smartare. Jag har fått större syn sådär. Istället för att kolla rakt framåt. Så. För att då lär man sig mer om hur det är, hur de är och vad de gör och så. För att jag tänker så här, de har alltid ledigt, de har inget att göra. De sitter framför datorn och bara klick, klick,
Jag har inte varit med om det tidigare, så det var rätt kul. Fick lära mig lite mer om yrket. Så man lär sig mer och då vet man hur det är, så att man inte blir chockad sen när man jobbar själv så här första gången. Jag ser fram emot mest av allt vill jag, alltså, att vi ska ha bra kontakt och att vi ska typ, alltså, gå runt, inte bara sitta på samma ställe hela tiden. Och jag skulle verkligen vilja, alltså, ha kul med henne medan hon hjälper. Inte så här, varje dag du måste göra det och det, utan alltså, att hon verkligen tar mig som en ungdom. Alltså, en mentor ska ju vägleda en lite grann, om man säger så. Ja, det håller jag också med om. Och alltså, det handlar inte bara om jobbet, man ska också kunna lära dig hur man uppför sig, hur man pratar, hur man är klädd, hur man skriver ett CV. Precis. Det ska inte hela tiden handla om själva jobbet, utan det finns massa saker som man klär sig utav en mentor. Att få se hur, alltså, hur det går till på rättegångar, vad, alltså, att det inte är som på film till exempel. Jag tycker också att man borde fika med dem och så får man, alltså, att man lär känna dem själva. Och att man borde göra mer typ praktiska saker, bara teoretiska hela tiden, så för det blir ganska urskönt. Absolut, att kunna lära känna sin mentor lite mer privat än bara själva jobbet. Så att man blir lite, alltså, lite mer som vänner, lite mer bekväm med sin mentor, precis. Jag tror hur man beter sig i arbetslivet och liksom, ja. Så man lär sig mer, alltså, det är typ som en extra skola. Men hon ger dig mer, alltså, erfarenheter än... Vad mer är det än den där bilden i arbetslivet? Någon kan välja det. Jag vet inte, det kanske är lite mer som en lek nu. Alltså inte lek man pluggar ut som, men tankarna man har om hur man jobbar och ja, hur man funkar med andra människor. Jag tror det är helt olikt. Jag tror att första intrycket är väldigt viktigt och man kanske inte, alltså man vet ju hur man klär sig, man går inte liksom, ja man vet, men man måste kunna lära sig hur de personer man ska träffa, vad de förväntar sig, hur man ska se ut och kanske leva upp till det också. Ja, den här gången tänker jag faktiskt ta det på allvar. Förra gången, jag hade så bra mentor. Och vet ni, jag kunde få så mycket av henne. För hon, sist hon sa till mig, nästa gång är din tur att ta kontakten. Jag har hennes nummer och allting kvar, så tänkte jag kan ta kontakten med henne igen. Så den här gången ska jag snacka allvarligt med allting, om allting. Sen om hur man ska jobba med det där och få det här jobbet och göra sådär. Och nu kommer det bli lättare för mig, för nu ska jag verkligen ta det här på allvar. För jag, det är snart dags för gymnasiet och jag måste verkligen veta hur det är. Innan jag börjar jobba. Jag rekommenderar mentorsprogrammet väldigt starkt eftersom att det är jättebra för oss. Alltså det är ju en erfarenhet vi får, vilket inte alla får. Så jag är jätteglad av att jag har det här och jag vill gärna fortsätta med det i framtiden. Jag håller verkligen med dig. Alltså det här är en av de bästa sakerna som kan hända en person i vår ålder. Det är jättebra och jag tycker absolut att man ska fortsätta med det. Men det är jättemånga som får den här chansen, så vi är jätteglada av det. Jag tror att jag ska kunna få bättre än det här. Jag är så tacksam för skolan att de har gett mig en mentor. För det här kommer jag verkligen hjälpa mig i framtiden. Jag är verkligen tacksam.